Parizad är en världsmusikgrupp som består av 5 kvinnliga musiker som kommer från olika musiktraditioner som klassisk, klezmer och persisk konstmusik. Efter många år som skolpsykolog och musiker hade jag många idéer som jag ville förmedla med hjälp av musik. I föreställningen Jag är du kombinerar vi musik från olika länder och traditioner tillsammans med storytelling och ett budskap om gemenskap, om tolerans, om acceptans. Väljer man vilket land man ska födas i? I vilken familj man föds? Väljer man sin längd eller sin hårfärg? Nej, inget utav det här. Det kan man välja själv. Jag kunde vara någon annan. Du kunde vara jag.